Hej allihopa, välkomna till en ny video. Jag tänkte att jag har spelat i en familj rätt mycket utanför liksom videos, bara för att jag ville liksom, jag började med att jag skapade liksom ett par och tyckte liksom så här, ah, gud vad kul, kanske vi borde spela på dem. Så jag gjorde dem, jag flyttade in dem i ett hus, jag började spela. Och alltså jag har haft så kul. Alltså verkligen bara gjort en familj som inte har någon planering, ingenting, utan att ja, jag bara har liksom gillat att spela, så att jag tänkte att jag skulle dela med mig liksom av familjen med er, och detta är ingen serie som vi kanske regelbundet kommer liksom vad heter det, typ så här, uppdatera med videos, utan att lite då kanske vi kikar in hos dem och varför kan vi inte ta upp den här? Så, jag kastar bort. Så i alla fall. Så får vi se om ni tycker det är lika kul som mig. Men vi har då lilla Malana, mamman. De har bott i detta huset nu ett bra tag. De har liksom gjort sig rätt hemmastadda, liksom att de är ett litet kök. Jag försökte göra liksom rätt att de inte liksom rätt naturligt, liksom att de inte har massa moderna grejer. Visst, de har tv och sådana saker, men annars så då är det rätt liksom, ja, men miljövänligt och sådana grejer. Att, hennes man, Terrence, uppdaterar ofta typ så här, han försöker uppdatera typ så att det blir väldigt miljövänligt, typ med sinken och sådana saker. Så att de liksom, de försöker leva liksom mycket på liksom, liksom på naturen. Gillar liksom, hon håller på med yoga och sånt. Terrence är den som håller på mycket trädgård. De har liksom bin, de har även lite larver. Så när de hade bott där ett tag så insåg de att de liksom, det var något som fattades och de ville då liksom skaffa barn. Så då skaffade de först Ari, som är då stora systern. Det skiljer, Ari har bara en vecka kvar innan hon blir barn, så hon kommer liksom börja skolan och allting. Sen har de lilla Chantal, eller Chantel, som precis har blivit ett småbarn. Och hon är vaken. Vi har, här har vi lilla Chantel. Hon är ledsen för att någon har tagit sönder dockskåpet, eller dock... Kolla, borde jätteledsna för det. Okej. Men det här är i alla fall de tjejerna i alla fall. Så jag tänker att, Terrence är hemma. Okej, vad bra. Kan du börja med lagarna så att du får dina döttrar glada? Okej, så. De har även en liten hund. De har en liten bullterrier som heter Killy. Så Killy är väldigt så här bara... Han är bara med, han liksom njuter livet, han är softpotatis och sånt. Han och Ari, kolla, hon kommer direkt och ska imitera honom. Hon och Arm, är så här, de två är liksom bästa vänner. De är med varandra typ hela tiden. Så det är väldigt kul att se. Kanske kan jag ge honom en liten kram. Får vi se. Då vart hon är, där är han oftast också. Okej, så låt oss se. Vi behöver nog kanske göra lite middag kanske. Så låt oss se om du kan städa bort dåliga maten, servera, vad vill vi äta? Ta chili. Malana gör väldigt ofta chili, så det känns lite som att det är liksom hennes hemliga liksom recept och så. Jag har insett liksom att huset börjar bli väldigt litet. Hon har lite kontor för att Malana jobbar som frilansförfattare. Hon håller på och stickar och säljer väldigt mycket på Selby. Och Terrence jobbar inom, liksom, han är typ inom, liksom, han började som trädgårdsmästare men har liksom jobbat sig upp inom den branschen liksom. Har du lagat den här? Ja, det har du. Okej, så vi ska se varför är, hon är jättehungrig. Okej, så se om du kan ge henne lite mat. Eller kanske håller på med det när jag tittar till. Precis. Ge henne lite mat i barnstolen. Malana står och lagar sin chili. Det är så, som sagt, jag hade velat liksom framöver. Jag gillar att de bor väldigt litet. För jag vet inte, jag har märkt att jag tycker det liksom är, att jag gillar att att de bor väldigt typ så här smått och så. Och
kom och fråga liksom hur din frus dag har varit kanske. Ta ett lite djupt samtal. Och prata lite med varandra. Ari, jag vill ändå tänka typ att Ari, eftersom att hon snart är ett barn, så vill jag ändå tänka liksom att jag har bara en barnstol, för jag tänker att Ari liksom ändå hade liksom börjat kunna sitta, visst hon går ofta och typ sätter sig i soffan och äter, men jag vill ändå tänka liksom att hon är liksom stora syster, så att hon har redan maxat alla sina skills. Vi har jobbat lite, hon har rätt bra känslokontroll och konfliktlösning, men ansvar, hon hade den jättenegativ här innan. Så, okej, så kom och ta lite chili. Allihopa kan ta lite mat. Så. Hon sätter sig ofta och äter här, så hela familjen brukar ofta i alla fall vara med varandra. Okej, du ska sätta ner henne, okej. Lek lite med leksak, så håll dig ändå nära liksom familjen medan alla äter. Okej, nu så. Okej, så sitt och skvallra lite och sånt, så... Så här är i alla fall det paret som jag började spela på. Terrence försöker liksom uppnå mer i trädgårdsmästare liksom och sånt, eller hans hobby. Men jag känner nog liksom, med den här familjen har ingen typ stress med att liksom, jag vill bara njuta av att spela familjen och känner liksom ingen stress med när det gäller typ så här skills eller någonting, utan jag vill hellre fokusera på att de hela tiden mår bra. Än att liksom hur deras skills är. Så jag har liksom ändå hållit tillbaka. Jag har inte försökt uppgradera hans logik för mycket, för att jag vill, han är redan liksom i nivå 7 inom sitt jobb. Och jag känner liksom ändå inte, jag har ingen, han är inte ens vuxen än, så att han, jag känner att han måste inte maxa sin karriär, utan jag har tagit rätt många dagar off och sånt där. Han är friluftsälskare och tätt sammansvetsad i alla fall. Okej, så. Så ät upp era mat lite grann. Och sen så ska vi se hur mår tjejerna. De är jättetrötta, men jag tänker att vi skulle kanske ta lite kvällsbad ändå. Du börjar med Ari och sen så börjar med utseende. Kolla, de är så gulliga mot varandra. Så börjar med Ari och sen så tar vi Chantel efteråt. Du kanske kan underhålla... Nej, det var Ari. Var tar vi Chantel? Där. Så du kanske kan underhålla typ Aris och lära henne lite typ så här bildkort så länge. Medans Malana badar. Ari, så... Nej, men så hela den här liksom familjen som liksom hur jag spelar den här är verkligen, jag försöker ta tillvara typ på alla de här typ högtider och sådana saker, så att och jag verkligen kom, aha, han satt på en ansiktsmask. Okej. Så jag ska lära lite bildkort till Chantel i alla fall. Jag gillar hur döttrarna ser jätteolika ut. Det kommer bli kul att se hur de blir när de liksom blir äldre. Och jag hade som sagt, när tjejerna är äldre, så hade jag faktiskt velat skaffa ett tredje barn till dem. Kanske hoppas på en liten pojk, men vi vet inte. Hade det varit en tjej till, så hade vi varit lika glada för det. Men jag tänker jag skulle vänta i alla fall tills båda tjejerna är åtminstone barn. För att jag gillade ändå att ha liksom att tjejerna blev nu små barn samtidigt. Men... samtidigt så... Du la henne i sängen istället, okej. Okej. Så... Nej, men så att de varit lite liksom jämn gamla. Men... Okej, nu gick du bada henne. Så att de är i alla fall... De är liksom rätt jämn gamla. Så förhoppningsvis kommer de kanske vara typ tonåringar samtidigt och få typ hitta på massa typ så här bus och sådana saker. Vilket kommer bli kul att se. Men som ni ser så är de väldigt olika. Typ, jag vet inte, de fick väldigt olika ansiktsdrag. Okej, så jag tänker att vi även då sen kan bada Chantel. Och då kanske du kan läsa det. Nej, okej. Kolla, Aria, så hon är redan liksom så här, hon går och lägger sig själv, hon liksom behöver ingen godnattsaga, sådana här saker. Men jag tänker att du ändå typ säkert komma. Okej, han går ändå och kolla till henne.
Och sen så typ så här, se, stoppa om henne i alla fall. Okej, okay, vi har folk här ute. Och detta är, jag visste inte att de kände varandra. Detta är Malanas och Terrence kompisar, så jag tänker vi kan bjuda in dem. Även om det är kväll, så varför inte? Terrence står ute och pratar lite grann med dem ute, men jag tänker att vi ska se om du... jag vet inte om du behöver göra något i trädgården faktiskt, eller om Malana har gjort det. Du behöver nog ta hand om dina bin. Vi har väldigt mycket... alltså vi har väldigt mycket såna här grejer, utan typ så här väldigt mycket, för jag har valt att spara typ alla för att de har mycket pengar redan, så att jag tänker att jag behövde liksom inte skaffa, alltså jag eftersträvar inte att de ska ha massa pengar, utan att utan jag tänker liksom att jag tycker det är kul bara liksom att de har alla grejerna, de har rätt mycket honung och de har bivax. Jag har tänkt att typ så att när de skaffar ett nytt hus så tror jag att de kanske skulle Malana börja göra lite typ så här ljus eller någonting. Hade jag nog tyckt var rätt kul. Så stå, gå och ta ett bad efteråt. Okej, men jag tänker att vi liksom låter sen att alla går och sover tills liksom nästa dag. Okej, så familjen har vaknat upp. Malana står och gör lite pannkakor. Terrence gör lite kaffe. Vi har lilla Ari som leker med leksak. Åh, kolla, Kili är rädd för kaffekokan. Men vi har lilla Chantel som var uppe i natt, så hon sover lite längre nu. Hon kommer snart vakna. Men jag tänker att hon är jättehungrig, så jag tänker att vi kommer hålla henne sovande tills pannkakan är klara. Så familjen är i fall här uppe. Vi ska se när vi har 3 timmar till jobb. Då har vi 2 timmar tills Ari ska till preschool. För jag har sagt att hon, när hon började liksom att hon var nästan klar med typ sina skills och sådana grejer, så började hon preschool bara för att jag ville att hon skulle liksom, hon har träffat väldigt många småbarn, för att när hon blir barn så vill jag att de följer med henne liksom till skolan, för att hon ska ha, jag vill att hon ska ha mycket vänner helt enkelt. Okej, okay. Så hur går det med dina pannkakor egentligen? Okej, vet inte vad du har för massa kryddor. Jag brukar inte krydda pannkakor sådär. Men okej. Okay. Så familjen får umgås så. Vi ska se. Ari börjar om en dag. Vi ska se. Ibland så blir det så dumt att jag tror på vecka Chantel. Och sen så får jag ofta... hon vaknar jättearg. Preschool quit. För att annars så blir det som att hon... Jag tror jag har laddat ner någonting. Typ att hon annars... annars så går hon dit hela tiden då. Okej, så jag tänker att vi ger Chantel lite mat. Så ger henne lite mat i stolen. Och Kili vill gå ut i lite promenad, men det är inte det roligaste vädret att gå ut och promenera i det här. Jag tror vi bara kommer skicka ut han typ i trädgården och typ så här be att han gör sina behov där. Men dels att först när jag tänkte så här att jag ville ut, liksom utöka huset, var först att jag tänkte att jag kunde bygga bara en övervåning. Men så tänkte jag att jag vill ha lite större trädgård än detta. För jag vill att barnen ska typ kunna leka. Även om vi har typ, vart är det någonstans? Nej, vi ska se. Här borta så har vi en liten typ så här lekplats. Vilket är väldigt kul. Som nu när vi kommer ha liksom att Ari blir, liksom hon kanske kommer kunna gå hit och typ träffa lite vänner och sånt. Åka lite typ så här rullskridskor och sånt. Men jag vill ändå liksom typ att de kan typ kanske ha lite typ så här större trädgård med växter och såna saker. Malana har redan uppnått matlagningsnivå 10. Hon kan göra ugnsstekt kyckling och tonfiskgryta. Och det kanske vi skulle göra idag. Okej, okay, så jag tänker att du kommer skicka in dig till ditt jobb och du ska då till preschool. Så byt om och gå till preschool. Ari är så stor tjej att hon liksom bara så här: okej, hejdå, hon går själv. Så jag verkligen ser fram emot att hon kommer bli som ett barn. Så att det kommer verkligen bli kul att se. För att jag gillar hur liksom småbarnen ändå liksom, hur de har gjort att de är rätt självständiga när de har fått sina skills. Så hon bara hejdå. Så, och Terrence ska snart iväg till sitt jobb. Så gå på toaletten och se om du hinner slänga i dig lite mat. Så jag tänker att
Malana kanske skulle hitta ett gig när det gäller författare. Så jag tänker att jag brukar inte ta de här typ skriva så mycket böcker, utan jag brukar mer göra de här typ att hon ska läsa igenom jobbansökningar. För jag bryr mig inte så mycket om pengarna för hennes del, utan att jag tänker att det mer är just för att hon liksom hon gillar att hjälpa människor helt enkelt. Okej, så vi ska se vad Chantal ska ta flera pannkakor. Men det är så lite tjuv, bara går upp och bara typ tar mer pannkakor. Jag ska ha mer liksom. Okej, så ät upp dina pannkakor. Vi kommer behöva ge dig ett bad sen. Okej. Då vi ska se. Vi behöver nog tvätta lite grann tror jag. Någonting, jag vet inte om det är bara jag, men jag verkligen uppskattar de här små sakerna. Därför jag ville spela en sån typ så här familjenär familj som verkligen typ så här, i den här familjen typ är familjen verkligen allt. Det är liksom så länge alla mår bra så är vi nöjda liksom. Så bara för att jag gillar de här små detaljerna, typ som att tvätta och när det sen vi har liksom att det kommer bli ett barn, att hon kan hjälpa till att tvätta. Alla såna här saker. Jag verkligen typ så uppskattar såna. Och vi hade rent tvätt också. Perfekt. Vi kan slänga bort det här. Så, och sitter du i en blomma precis. Okej, så du måste springa iväg till ditt jobb. Jag vet, tyvärr får du inte äta upp dina pannkakor. Okej, så vi kommer göra så. Och sen så tänker jag att vi kan tömma pottan. Ta på dig lite andra kläder. Och så ska vi ge lilla Chantel ett bad, tänker jag. Så, jag vet inte varför jag får de här den här, för att jag har ändå uppdaterat alla mina mods tror jag. Okej, så ger Chantel ett litet bubbelbad. Så. Och sen tänker jag att vi ska kolla, du fick att du skulle redigera dokument och skriva en feedback-rapport. Så jag tänker att vi ska göra det sen. Chantel har ju inte uppnått så mycket i sina skills, så att hon är rätt liksom fortfarande liksom, liksom beroende av sin mamma, liksom att hon hela tiden vill vara med henne. Så att jag tänker att vi kanske typ så här bara ger henne så här typ paddan, att hon får sitta och liksom typ leka här bakom henne när hon jobbar. Något sånt där typ. För jag tror att hon har den redan. Nej, jag vet inte. Vem har iPaden? Eller ligger den här någonstans? Här. Det är familjens padda, så att vi kan lägga den i ditt inventory så länge. Och sen så kan du gå dit. Okej, vi får se. Vi har uträttat behov. Och sen så tänker jag att du redigerar dokumenten. Så gäller lilla Chantel ett litet morgonbad innan de båda ska liksom typ så här jobba lite grann och så. Okej, så jag tänker att hon ska öva lite kanske på sin kommunikation. Det underlättar alltid typ sen när du kan kommunicera liksom enkelt. Vi har precis faktiskt gjort om detta. Innan så var detta ett hus jag laddat ner. Så innan var det liksom att toan gick mer häråt och detta rummet var större. Så jag tänkte först att tjejerna skulle fått varsina rum. Men sen så tänkte jag det att fast det är rätt gulligt att de delar sina rum och de är rätt jämnlika. Och så gjorde vi bara detta mindre. För detta är liksom mer eller mindre bara liksom typ så här arbetsrummet. Typ familjens dator. Att alla kan använda det liksom. Och sen gillar jag liksom att här borta liksom har vi med duschen. Vi har tvätt liksom maskinerna och det. Så jag gillar verkligen detta huset. Jag gör verkligen det. Jag satt verkligen och kände så här, gud vad jag gillar detta huset. Hur det liksom blev. Men samtidigt att här har vi rätt mycket typ detaljer för att det syns att hon är typ mycket i köket. Men samtidigt så kommer vi senare typ så här, jag kommer behöva hitta något. Och jag är så kräsen när det gäller, när jag inte bygger själv. Så jag är så kräsen med typ så här, att det ska passa exakt vad jag tänker, ni vet. Och just det, det är tv-säsongspremiär. Jag tänker att vi ska, när alla hemma sen ska vi sätta alla och typ så här, kolla serien tillsammans. Okej. Jag fick den övergivna tröjan från dig. Mycket snyggare i verkligheten än vaga beskrivningen antydde. Den var ju dålig, men okej, vad bra. Chantel har uppnått nivå 2 i kommunikation. Hon kan nu lära sig djur från bildkort med vuxen. Ja, Kili försöker få sin uppmärksamhet av Chantel. Han vill gå ut. Alltså jag hoppas att det ska sluta regna. Så att vi kan, det ser ut som det håller på att sluta regna. Så att vi kan liksom ta ut honom på en promenad. Så det här är lite fint också. Vi har en damm precis över. Jag verkligen gillar det. Jag vet inte om det. Jag tror inte det är liksom, jag vet inte om det är så i den här världen. Det måste det vara. Hur perfekt är det?
Okej. Okay. Så vi låter dem göra lite liksom, arbete och sånt. Jag tänker att vi väljer att Ari skaffa vänner. Jag tänker att vi skulle se... vi låter att Terrence övar på sin typ logik lite grann. För det enda jag gör är liksom jobbet. Jag gör ingenting att han övar inte på logiken hemma liksom. Så vi låter dem vara lite stund och sen så... Hej, hallå Terrence, vill vi gärna att gå med Widow? Va? Fing är Widow? Nej tack. Så vi låter dem i alla fall göra sitt och sen så hoppar vi till när familjen är hemma. Åh, Malena skickar in, jag har aldrig sett detta. Hon har fått erkänna för sina insatser hos sin nöjda klienter. Allt skrivande, stavningskont och korrektionsläsande gjorde henne inte nedsämt. Malena har ju både höjt sin ersättningsgrad och fått belöning. Hon har fått 1300. Pris för suverän frilansare, far och flyg, bärbar dator. Åh, jag visste inte att du kunde få typ så här grejer. Hon har fått en liten bärbar dator. Ja, okej. Okay. Och sen så... Högre lön för alla ginks. Pris. Vad har hon fått för pris då? Vart fick vi det? Ligger det i här kanske? Vi ska se. Åh, kolla! Frilans. Okej, okay, ska vi se om vi kan typ sätta upp det. Vi kanske tar det typ på väggen här kanske. Ett litet pris. Åh, vad kul. Okej, okay, sådär. Så hon har fått ett litet pris för att hon har gjort så bra liksom jobb. Okej, okay. Så vi lägger upp lite grejer på, vi ska se, den här lägger vi in i garderoben, vi ska se, sådär. Okej, okay. Så tjejerna har sovit lite middag, Ari sover fortfarande middag, Chantel är uppe, och nu är Terrence hemma, han har tjänat 560 kronor eftersom han har friluftsälskare, så gör han ett bättre jobb genom att han gillar att vara utomhus. Okej, okay. Så kom in och direkt ta på dig lite... andra kläder. Ja, vi skulle kunna bara plocka upp. Vi vill inte ha såna där... vi vill inte ha såna sopplantor. Och den här... Han har att han behöver utveckla, tror jag. Han behöver utveckla 10 utmärkta. Okej, jag vet inte om de är utmärkta, men... okej, så. Jag tänker att plantorna... Att, jag brukar inte låta att han liksom håller på i trädgården när... vad heter det? När det regnar och sånt. Det hade inte jag själv gjort. Okej, okay, så vi ska se om vi har någon liten mat. Vi har ju då lite chili, vi har lite... Ska vi alla ta lite typ så här fruktpaj kanske? Så kalla alla till bords om att äta fruktpaj. Jag tänker att vi sen skulle kolla på premiären. Okej, okay, så hon har skickat in sitt lilla jobb. Och nu sitter hon och surfar på föräldraforumen. Ja. Okej, okay, så alla kan komma och ta lite fruktpaj. Och sen titta lite på premiären tillsammans. Okej, okay, så att Ari är jättetrött. Men jag tänker att gå upp på pottan och sen så kanske du kanske typ kan ta en tupplur ut i vardagsrummet istället. Äter du också fruktpaj? Jag tror att jag kommer få ta bort den här blomman för att Chantel vill alltid typ sitta på den pallen. Sådär. Så ät din fruktpaj, det var inte meningen att störa dig. Okej, okay, så sitter och kollar lite en ny tv-säsongspremiär. Okej, okay, så du kan komma och sätt hon sig emellan föräldrar. Okej, okay, så kom och lägg dig och sov där sen. Så de kollar i alla fall tv, vet du, serien tillsammans och bara njuter en kväll tillsammans som familj. Och Ari kommer också ska sova lite stund. Hon gick inte på toaletten. Okej, okay, jag vet inte, hon är jättetrött efter sin preschool. Det är inte lätt att vara på dagis. Okej, okay, så men ja precis, ni kollar klart det va. Så kan du sätta dig igen så kanske du kan typ så här se om du kan sticka någonting. Sticka på strumpor kanske. Gör några gröna korta tvättbjörnsstrumpor. Så hon stickar lite grejer samtidigt. Jag vet inte varför du vet inte varför ni står upp faktiskt. Så sätt dig ner och kolla kanske också. Chantel, jag vet inte vart är du på väg? Okej, okay, så kanske... Ja, okej. Okay. Du får liksom sköta dig själv lite, Ari. Du får gå och hämta mat, du får gå på toaletten och sånt. Så familjen, okej. Okay. Blev du precis klar med att kolla serien? Okej. Okay. Så kanske du kan typ så här lära Chantel lite typ så här... Hon kan lära sig ut om djur.
Så lär henne dem lite om djur kanske. Medans, okej, så båda har faktiskt kollat klart den nu. Okej, så familjen i alla fall har haft en riktig liksom, liten filmkväll tillsammans och sånt. Och jag tycker det är liksom kul att bara typ så här, att bara vara med dem. Alltså jag vet inte, den här familjen har verkligen fått mig typ så här, att tycka att Sims är så kul igen för att jag upptäcker nya grejer. Har inte så mycket typ så här, att måsten utan att... utan att hon... Liksom, jag försöker bara att... Är de trötta en dag, då är de trötta liksom. Utan att... det är inte konstigt att de kommer hem trötta efter preschool liksom. Då får de... hon är jättearg. Hon är så arg. Okej, okay, så gå och prata lite med din mamma kanske. Prata lite om... vi ska se. Kan du typ så här... fråga varför? Det är väl typiskt vad barnen gör. Prata lite om typ prinsessor och sånt. Ät en lilla... en lilla paj. Hon ser så arg ut. Är det typ såhär stirrleker eller någonting? jag bara älskar den här familjen. Okej, okay, så efteråt så tänker jag att du får gå och lägga dig. Klockan är 8 på kvällen, det är väl dags. Och även, okej, okay, så Terrence håller på och lägger Chantel i sängen. Okej, okay, så okej, okay, ni byter säng idag. Det är väl helt okej. Okay. Så du får gå och sova den istället. Så han stoppar om henne, lägger henne i sängen. Jag tänker, ja, gulligt. Okej, okay, så ta dig ett litet bad efteråt. Okej, okay. Så blev du klar med din stickning? Ja, du stickar så fort. Så jag tänker att kanske även göra typ en mössa. Okej, okay, hon blev precis klar. Regnar det fortfarande? Åh, jag blir så ledsen för att jag vill verkligen att han ska få gå ut på en promenad när han är så här hela tiden. Och sen så kan vi inte stå ut. Alltså det spörregnar. Vi kan inte gå ut och gå. Vi ska se när det börjar för väder. Det kommer liksom molnigt, värme. Okej, okej. Det kommer bli bättre. Det kommer bli bättre, okej. Okay? Det är bara idag. Det är bara idag. Okej, okay. Så gå och... Är du fortfarande hungrig? Okej, okay, men gå och lägg dig och sov i alla fall. Och varför sover inte du? Okej, okay. Hon ville gå och lägga sig i sin vanliga säng. Ja, och då kan småbarn här, liksom, brukar de ha en säng som de faktiskt brukar sova i? Alltså för att jag vet att de ofta lägger sig själva i sin säng som jag har valt åt dem innan liksom. Och kolla, han bara går med Ari. Okej, okay, så ses att hon verkligen typ går och lägger sig. Okej, okay. Så att, kan du kanske typ så här ge han lite uppmärksamhet i alla fall? Ge han ett bad kanske? Gör det liksom någonting. Ja, han får stå ylar. Så ge han ett bad och sen så efteråt kanske typ så här lek lite grann med honom. Försök liksom ändå typ så här sysselsätta honom. Så Malana sitter fortfarande och typ gör sin stickning. Jag tycker det skulle bli så kul att se typ så att hon stickar kläder och sånt som typ så här, när barnen blir äldre så kommer de liksom använda de kläderna. Så jag tycker det är verkligen kul att hon är redan max leven i stickning, men hon har ju långt ifrån att gjort alla liksom stickningar och jag försöker göra det liksom att hon borde sälja lite, att hon behåller själv typ till familjen så att det liksom att det både liksom för sin egna skull och Var skulle du? Prata med växten? Nej, precis. Han ångrar sig väldigt fort. Han bara, okej, jag insåg inte att det var dåligt väder. Jag går nog in. Okej. Okay. Kan du kanske typ så här städa undan den här? Och fyll skålen. Kolla lite på tv kanske. Så, men jag tänker att det är allt för idag. Jag hoppas att ni har gillat att typ så här... Flika in lite hos min familj som jag nu har spelat konstant i flera dagar liksom. Och att ni liksom, om ni tycker det är kul och vill se, jag kommer inte regelbundet liksom spela in från den här familjen, men om ni gärna är intresserade av att, typ, så här, att se familjens utveckling lite framöver och sånt, så skriv gärna där så kommer jag absolut göra fler videos från dem. Och ni har det så jättebra. Ha det bra.